Allt som går att tillaga i en ugn eller på en spis går också att tillaga i grillen. Idag tillagar vi hela måltiden på grillen. Till och med såsen. Och ingredienserna du behöver är... rostad tomatsås. Smaka på det ordet bara. Vi börjar med att då rosta grönsakerna och det ska vi göra i grillen. Dela tomaterna. Vi ska ha två fina vitlöksklyftor. Det som är härligt när man lagar mat utomhus, det är lite att man kan göra så här. Det är bara sopa ner det på marken. Kanske man inte vill göra hemma på köksgolvet. Vitlöken också på foliet. Samma sak med schalottenlökarna. Det här är egentligen världens enklaste tomatsås. Den blir så otroligt smakrik. För också när vi rostar grönsakerna så blir ju smaken väldigt koncentrerad. Så drar vi lite olivolja. Och förstås mitt kära salt. Geggar runt det här lite. Kör med snittytan uppåt. Och så skickar vi in den i grillen. Kolla vad smarrigt. Det har redan börjat puttra. Det har bara gått ett par minuter. Och det går precis lika bra på gasolgrill eller kolgrill. Eller för den delen i ugnen. Om man inte vill ha lika roligt som jag. Quesadilla då? Vad är det egentligen? Jag gör en färskpotatis quesadilla-variant som jag tycker är fantastiskt god. Jag börjar med att hacka chilin. Strimlar den på längden och sen hackar vi den tvärs över. Så här, skickar vi ner chilin bland potatisen. Vi ska ha lite färsk lök. Och här är ju både blast och själva löken jättegoda att använda. Så det är bara skiva ner alltihopa. Så lägger vi löken där. Nu ska vi riva osten. Ska dumt att snåla på osten. Så där någonting. Sen ska jag säga, jag ska mosa potatisen lite. Och det, den behöver inte liksom vara fin puréad på något sätt utan bara mosa den lite grovt. Det är ju gott att mosa den ner med tillsammans med chilin här. Jag brukar pressa lite citron för att få lite frisk syra. Du kan även smaksätta med pyttelite olja. Sen tänker man lite längre än vad jag tänkte, då kan man faktiskt ha en större bytta när man blandar det här, men ingen kommer ihåg en fegis. Nu går vi ner med osten och så ska vi blanda runt och sen ska jag smaka av. Mm. Salt kräver det här. Oh! Där var en het chilibit också. Bara för att utmana ödet så ska vi försöka få plats med färsklöken i det här hela också. Nu då, pang, ett bröd. Och sen ska vi på med fyllningen. Och då är det bara att fördela fyllningen över ett bröd. Så, enkelt är det. Och så locket på. Bam! Ska vi se hur det går för tomaterna också. Och de goda lökarna. Kolla här vad härligt. Det här blir fantastiskt. Fin rostad färg och det har blivit mjukt och härligt. Gör jag bara så här. Ner med de goda tomaterna och löken och allting i en kastrull eller en bunke för den delen. För det behöver inte koka något mer. Sen är det bara att mixa. Så jäkla intensiv och härlig smaken. Den här är precis lika god så varm som kall faktiskt. Rökt paprika och chilikorv. Det är förbaskat gott. Nu ska vi grilla de här små rackarna och vi ska också grilla quesadillan. Mitt tips här, det är att ha lite olja på quesadillan. Korvarna, de klarar sig fina som den är. Men quesadillan, den smörjer vi in med lite olja för att den inte ska fastna på grillgallret. På med korvarna, hög temperatur som bara den. Och sen på med quesadillan. Enda dieten man ska följa är att man blir snygg av snygg mat. Idag är det ju grillkärlek och korvkärlek. Och det som är så härligt med korvar som sagt, det här går ju att göra med vilken av Littells fina korvar som helst. Det är bara att variera efter smak och tycke. Nu är det dags att servera och framförallt att äta. De goda, heta korvarna. Kör på tomatsåsen. Sådär. Quesadillan. Ja, det är så vansinnigt gott. Korvarna, vi kan ju lägga ett snitt i dem. Gör dem ännu snyggare. Man ser ju den här paprika och chilibitarna i. Jag tycker det ser fantastiskt gott ut. Kör på lite rucola över. Lite olivolja. Man behöver inte göra det svårt för sig.
Det här är 100% grillad korvkärlek. Alltid tillagat på grillen, till och med såsen. Glöm inte att prenumerera på kanalen för att få fler härliga korvtips.